Ja, jag tänkte ta er igenom en mystery shopper här i Lindvallen. En lite härlig flow i led. Oh. Träbroar. Single trail. Oh. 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 Ja, det är lite tekniska kurvor som är bra om man vill köra fort. Eller om man vill lära sig att cykla mountainbike. Ah. Det är ju lätt ganska jobbigt också, även om det inte är så kuperat. Grans. Ja, mycket härliga träpassager med broar i skogen och... Ja, som doserat svängarna väldigt bra. De som har byggt det här. Ja, det blir mycket växling. Det är lite tempoväxlingar i svängarna. Börjar pulsen gå upp lite då. Men det är okej. Ja, det är en härlig natur. Det luktar ju gott. Det är myrar runt omkring en och... Väldigt härlig natur. Och så är vi på såna här träspänger. Här är en bra grej. För bakgrunden har man ju Lindvallen. Man åker skidor på vintern. Oj. Ja, det här är ett härligt. Då kommer man ut i... En myr med härliga myrblommor. Whoop. En kuperad spång. Ja, man kan inte bara sitta still här inte. Så hela vägen bort till där skeppkonceptet står. Nästan i alla fall. Vi har några härliga svängar kvar innan vi vänder och kör tillbaks. Ja, det finns ju såklart också strava rekord på den här banan. Det är det som är lite kul att det går att köra unga barn. Eller för en entusiastisk lyckra pappan i tight ställ. Då kan man förbringa ett par timmar här och om man antingen vill lära sig att cykla mountainbike eller om man vill tävla med sina småbarnspappor som mig kanske. Hopp. Nu är vi på väg tillbaks. Hopp. Oh, lite hopp. Ja, härligt här. Jag börjar bli lite trött också. Få lite puls. Och man var förbi Eljusspåret här i Lindvallen. Åh, kommer in lite fort här. Ja, det gäller att vara redo hela tiden. Det svänger och rör sig hela tiden. Gör det. Det är bra. Väg tillbaks. De är väldigt fint skick lederna. Det är som inga potthål eller någonting. De är väldigt slätt och fint. Skulle man nästan kunna köra med en gångcykel eller sparkcykel för de allra minsta. Ja, fint. Och. Där man på väg in i sista delen när man går in på också. Joyride, som är lite enklare och kortare. Wow. För de minsta. Så kommer man in under bron, upp på den doserade svängen. Och så tar vi lite fart över backen. Och så in i skogen i skuggan igen. På de här fantastiskt härliga träspängerna.
Lite som en go-kart fast att cykla. Lite uppförsbacke. Får man ta lite fart. Känner att det börjar få pulsen också. Ja, hela vägen upp. Och så tillbaks. Och så svänger man vänster direkt. In igen. Och kommer in på Joyride. Och kör sista biten på den då. Här är härliga doserade kurvor som ni ser. Whoop. Här sänker jag sadeln. Oh. Whoop. Oj. Ja, härliga hopp. Whoop. Oh. Och så in på en bro. Här går det ganska fort. Och hela svängen runt. Där får man vara lite försiktig på om det är halt ut om det regnar. Nu är det bra grepp i dem. Ah. Ja, en härlig, härlig sträcka den här Joyride. Precis som den heter. Okej. Då ser jag mina kära vänner där borta. Wow! Kommer lite rakt på. Och så är det bara sista svängarna. In i mål. Innan du går i mål. Bryter tiden. Där, oj. Oh.